gänget, Emil Eklund, Grumshallen, Nyköping här. Hoppas ni har en grym fredagkväll. Imorgon är det dags, Nyköping Open, vår pickleballturnering. Det blir den andra upplagan av turneringen. Vi gjorde samma turnering förra året. Och det känns otroligt roligt att bygga vidare på den traditionen. Det som gör att det känns extra roligt är dessutom att intresset har varit så stort. Turneringen är fullbokad. Vi blir 50 startande imorgon. Och det blir spel i både dubbel, i mixed och i singel, så det är helt fantastiskt. Veckan har varit full med förberedelser. Som ni kanske har sett så har det skapats spelprogram, vi har gjort lite resultatmallar, vi har stökat och bökat en del i lokalerna och vi har kontroll med näten etc. etc. Det som vi har kvar är ett litet PM och just nu så pågår ett drop-in-event här i hallen. Jag har tagit en taktisk timeout därifrån, för vi tänkte komplettera det mejlutskicket med den här videon. Så får ni en kort sammanfattning av de kanske viktigaste eller några av detaljerna som kommer ligga till grund för morgondagens spel. Ni som har kikat i spelschemat eller spelprogrammet, ni har sett att det är en matchstart för de första lagen klockan 12. De kommande matcherna är tidsatta, men sen saknas det egentligen utsatta tider. Och det är inte så att vi har glömt det, utan planen är att vi rullar på med matcherna vart efter banorna blir lediga. Huvudsyftet med morgondagen är naturligtvis att få spela, träffa nya pickleballkamrater och ha riktigt roligt. Men det kommer också delas ut ett par poäng här och var. Matcherna spelas bäst av 2 game i gruppen. Vinner man sin match så får man 2 poäng. Skulle det sluta 1-1 så är det en oavgjord match och lagen delar helt enkelt på poängen så man får 1 vardera. Skulle man råka förlora en match så går man lottlös ifrån just den, men då får man ladda om inför nästa fight. I slutspelet sen så spelar vi först till 2. Då kan man alltså spela bäst av 3, men först till 2. Så skulle det vara 1-1 i game så spelar man 1/3 och direkt avgörande. Varje game spelas till 11 poäng. Man får poäng i enbart egen serv. Och skulle det vara så att det står 10 leka så behöver man vinna gamet med 2 bollar. Så då fortsätter man spela. Så till exempel så kan man vinna med 14-12. För att ta sig vidare i slutspelsträden så gäller det först att ta sig vidare från gruppen. I gruppen så kommer man först och främst samla in poäng, alltså vunna poäng eller oavgjorda poäng. De sammanställs i första hand. Skulle det vara lika mellan 2 lag eller 2 spelare så kommer vi i andra hand att kika på flest vunna game. Är det fortfarande lika så gäller bollskillnad. Är det även där lika så går vi över på flest vunna bollar. Sedan blir det inbördes möte och kan vi fortfarande inte se vem som ligger först i tabellen så gäller faktiskt lottning. Men vi hoppas att kunna undvika det. Ni får se till att avgöra i matcherna helt enkelt. Spel pågår sen. Vi tar oss vidare in i ett spelprogram. Det är vissa som kommer gå till B-finaler. Det är några som spelar sina gruppspelsmatcher och sen är färdiga. Och det är några som går till både kvartsfinal, semifinal och till slutsfinaler. Vi räknar med att vara klara någonstans runt 19.30 eller att sista match ska dra igång vid 19.30. Så får vi se hur pass duktiga vi är på att hålla tiderna. Vi tar ingen gemensam samling imorgon utan ni kan komma inför er match. Det är absolut det roligaste om ni är här vid 12 så ni kan vara med exakt hela dagen. Men är det så att det är någon som börjar lite senare så kan man alltså droppa in vart efter. Bollar imorgon är gröna jugs. Hoppas ni har spelat in er på dem. Vi har ett parkettgolv i hallen så de passar alldeles utmärkt att spela på parketten. Övrigt så gäller det först och främst att se till att ha riktigt, riktigt roligt. Direkt när ni kommer imorgon så ska jag eller min kollega Robin se till att ta emot er. Och vi ska göra vårt yttersta för att ni ska känna er varmt välkomna. Sen är det bara in på banan och börja lira helt enkelt. Så ser vi till att göra det här till en toppen dag. Återigen, vi bör önska er en trevlig fredag kväll. Ladda för imorgon så ses vi pigga och fräscha runt 12-tiden. Ha det gott så länge.